Bakom typ 8. Jim pratar i telefonen om mig. Anton, muta. What the fuck? What the fuck? Okay. What? Holy shit. Jag slaktar alla. Okay. Jag har ingen jag bara stod längst bort i skit och gjorde min skit och så bara torskade vi. Jag instadog igen, jag hade inte ens göra mitt första task. Alltså. Fucking awesome. Åh, fy fan. Ja, det är som fint läge med.